Hej, Tobbe Mortensen heter jag. Ja, och jag har en tavla där borta med arabisk text. Jag skulle vilja förklara en sak för er för att få lite förtydligande. Och det är till dig som tycker att den muslimska tron och de muslimska människorna är märkliga människor som ger sig uttryck av att ta för stor plats, som tycker att de finns överallt och gör sig överallt, de får större utrymme än vad vi själva får och så vidare. Och då kan man ju fråga sig, vems fel är detta? Vem är det som tillåter detta? Eller kan det vara någonting som gör att de här muslimerna kommer in överallt? Låt mig förklara för dig. En muslim som försöker ta sig in i ett svenskt samhälle jobbar till 100%, studerar till 100%, följer sin tro till 100% och älskar sin familj till 100%. Det är 400%. Så mycket energi, så mycket arbete lägger en muslimsk kille ner för att komma in, bli accepterad i svenska samhället. Samtidigt drar han med sig sin syster, sätter henne i politiskt läge så att hon får inflytande. För hon jobbar också lika mycket. Sen står vi bredvid, vi som är etniska svenskar, och klagar över att de här jävla muslimerna kommer in överallt. Någon idiot tar upp att det är judars problem och någon säger något annat också. Men de faktiskt har rätten att ta sig in där och sitta där, beroende på att de jobbar sig in på den platsen, i ett nytt land, i ett nytt system, i en ny politik. För vi är så jävla lata, så vi förstår inte vad som händer. Vi reagerar först när de är där, och då har de jobbat under hela den perioden tills de kom på sin plats. Då är det så dags att reagera. Nej, låt det svensk. Lyft ditt arsele och säg till att komma in i matchen innan du börjar diskutera. Låt människor ha sina åsikter. Låt människor göra ett gott arbete. Din åsikt, ditt beteende, ditt agerande, det är åt helvete förlegat och för sent. Vill du vara med i matchen, studera, jobba som en gris, så kommer du också vara med. Tror du? Hej!